Nu så lämnar jag ordet till Per. Ja, Trygve sa ju att när vi skriver böcker eller när vi gör saker och ting så är vi inte så mycket för det där med att babbla. Däremot i just det här fallet så är vi ganska mycket för det här med att bubbla. Det jag egentligen skulle börja med var att också prata om Trygve. Därför att vi skulle vilja säga ett stort tack till Trygve. Som och Trygve och Karlssons förlag som har gjort de här böckerna, för att det är väldigt roligt att jobba med Trygve som är intresserad av att göra såna här väldigt ambitiösa böcker som vi tycker är väldigt roliga att göra. Böcker som väger mer än ett kilo, vilket de gör. Jag tror det är 1080 gram eller någonting sånt. Så att ibland när vi åker runt och har vinprovningar runt om i landet så säger folk, kan du inte ta med några böcker och sälja när du kommer till Gävle imorgon? Ja, några böcker, det väger liksom 30 kilo att komma med några böcker. Det är inte så lätt. Så tack för de här 5 böckerna som vi nu har gjort tillsammans. Vi ser fram emot nummer 6 som redan är på gång. Tack också till Petter och Lena. Lena såg jag här, någonstans där. Petter vet jag inte om. Petter har kommit hit från Dalarna än. Han var i Dalarna. Som har gjort formgivningen på de här böckerna. Designen och hela utseendet. Vi är väldigt glada och tacksamma till er också. Vi tycker de ser så fina ut. Det är också väldigt roligt att prata med Petter då. Jag är då den som har gjort alla bilderna i boken. För att göra de här bilderna, det finns ungefär 200 bilder i boken. Jag har utgått från 8000 bilder som jag har på champagne. Och man håller på och jobbar och tittar på de här bilderna. Man blir lite utnött efter ett tag. Man kanske inte tänker så mycket på vad det är. Och det är ganska roligt att prata med Petter som säger, åh, vilken fantastisk bild det där var och sånt där. Så det är liksom, då ser man, ja men det är kanske inte så dumma bilder. Så det är väldigt roligt på det viset också. Och vi är så väldigt nöjda med det här samarbetet. Till boken lite då. Den här boken berättar vi om verkligheten i Champagne. Väldigt mycket, nästan allt i den här boken bygger på alla de möten som vi har haft. Jag vet inte hur många möten som vi har haft med hundratals vinproducenter. Och vi har träffat dem och pratat med dem. Så att det finns, i boken finns det väldigt, väldigt mycket detaljerad information om man nu är ute efter det. Om vad som egentligen champagne är, varför det smakar som det är och varför det är som det är, varför det är så unikt distrikt som det är. Så det, på vissa sätt så skulle jag vilja säga att den faktamässigt ganska unik bok och som dessutom berättar om champagne idag så som det ser ut idag. Men den här historien då som vi berättar om champagne, den är en historia som berättar då utgående från alla personer. Så det är också en bok som är en, inte bara en faktabok utan en väldigt personlig historia, en personlig berättelse om alla de här människorna som vi har träffat. De här producenterna, odlarna, de oberoende odlarna som gör de enligt vår uppfattning kanske de mest personliga, de mest originella, de mest intressanta på många sätt och vis champagner och också bland de allra allra bästa. Det är inte bara det att de är originella och personliga utan de har också alla väldigt högklassiga champagner, de som vi pratar om i den här boken. Och vad vi hoppas på att göra med den här boken är att inspirera alla er som sitter här och alla andra som läser boken. Inspirera er till att upptäcka mer om champagne. Upptäcka nya champagner, därför att vin för oss i alla fall, och jag tror för väldigt många som verkligen är roade av vin, det handlar väldigt mycket om att upptäcka saker och upptäcka nya saker och annorlunda saker. Det handlar inte så mycket om att hitta det bästa vinet som man sedan dricker varje vecka, utan det handlar om att hitta nytt, resa till ett nytt ställe kanske, eller i champagne-sammanhanget så är det då att hitta en ny producent som man tycker om. I boken så har vi då, halva boken handlar om
ett hundratal producenter, producentprofiler, där vi berättar om vilka de är, vad de gör, hur de arbetar. Och det här hur de arbetar, det är väldigt intressant. Så att för att förstå komplexiteten i champagne så måste man faktiskt läsa både första delen som handlar om hur man gör champagne och andra delen om vad producenterna säger. För att den ena säger, och jag vill absolut inte göra malolaktisk jäsning för då får man viner som inte går att lagra. Och den andra säger precis tvärt emot. Och båda gör jättebra champagne så att det, ja, man blir aldrig klok på det hela. Så man måste pröva och se vad man tycker om själv. Som sagt, i den här boken så har vi då hundratalet producenter. Så att vad vi hoppas på att kanske inspirera er till ett champagneprojekt. Varför inte skapa ett litet champagneprojekt, ett personligt champagneprojekt? Ta och försök pröva en ny producent varje vecka. Ni kan börja pricka av, kanske inte från A till B för att de slår inte bokstavsordningen, men pricka av en ny producent varje vecka. Och sen nästa vecka blir en ny producent. Poängen med det är att då har ni att göra i 2 år, för vi har 100 producenter. Så då, när ni väl är klara med det, då vet ni allt om champagne. Tack ska ni ha allihopa för att ni är här. Det är väldigt roligt att träffa er alla. Det är så många dessutom som vi känner lite mer eller mindre, och nu känner vi allihopa här en aning. Tack ska ni ha. Vi ska avsluta med lite frågor, tror jag. Om det är någon som har några frågor.